Här då så ska jag både förenkla och lösa. Så jag ska förenkla det här uttrycket i A. Och när jag gör det så tar jag och multiplicerar in tvåan i parentesen här först. Så då får jag två stycken x adderat med 2 multiplicerat med 4 som är 8. Sedan har jag ett minustecken här före nästa parentes. Så då låter jag minustecknet stå kvar, gör en parentes och sen multiplicerar jag in 4 i parentesen. Så då får jag 4 multiplicerat med 1 som är 4 minus 4 multiplicerat med minus 2 som är 8 stycken x. Så det här. Sedan så ser jag nu att nu har jag en parentes med ett minustecken framför. Så tar jag bort parentesen och byter tecken på alla tal inne i parentesen. Så jag får 2 stycken x plus 8. Sedan så har jag då plus 4 som blir minus 4 när jag tar bort parentesen. Och jag har minus 8x som blir plus när jag tar bort parentesen. För jag ska ju ändra tecken som sagt 8 stycken x. Så jag har 2 stycken x här plus 8x. Det blir 10 stycken x. Sedan har jag 8 subtraherat med 4 som då är plus 4. Så där har jag förenklingen i A. I B då ska jag lösa den här ekvationen. Och då ser jag ju det att det här vänsterledet här, det är ju detsamma som det här uttrycket som jag hade från början. Och det här har jag kunnat förenkla till 10x plus 4. Alltså måste jag kunna förenkla det här också till 10x plus 4. Så jag skriver att det här är detsamma sak som att skriva 10x adderat med 4 lika med 0. Så det jag gör då det är att jag subtraherar 4 på båda sidor. Så då får jag 10 stycken x är detsamma som negativ 4. Sedan delar jag med 10 och delar med 10. Så får jag att x är lika med 4 delat med 10 som är 0,4. Så x här är detsamma som minus 0,4.